Psalm 43. Du är min Gud, min tillflykt. Varför har du stött bort mig? Varför måste jag gå sörjande, plågad av fiender? Sänd ditt ljus och din sanning. Låt dem leda mig. Låt dem föra mig till ditt heliga berg och till din boning, så att jag får komma till Guds altare, till Gud, min glädje och fröjd, och tacka dig för lyrans klang. Gud, min Gud, varför är du tyngd av sorg, min själ, och full av oro? Sätt ditt hopp till Gud, jag skall åter få tacka honom, min räddare och min Gud. Ära vare Fadern och Sonen och den heliga Anden. Nu och alltid och i evighetens evighet. Amen. Evangelisten Markus skriver i kapitel 12. Jesus talade till lärjungarna i liknelser. En man planterade en vingård, satte stängsel kring den, högg ut ett presskar och byggde ett vakttorn. Därefter arrenderade han ut den och reste bort. När tiden var inne skickade han en tjänare till arrendatorerna för att hämta en del av vingårdens skörd. Men de grep honom, pryglade honom och körde iväg honom tomhänt. Då sände ägaren en annan tjänare till dem. Honom slog de i huvudet och skymfade. Då skickade han en till och honom dödade de. På samma sätt med många andra. En del misshandlade de och andra dödade de. Nu hade han bara en, sin älskade son, och honom skickade han som den siste. Han sade, min son kommer de att ha respekt för. Men arrendatorerna sade till varandra, här har vi arvtagaren, kom så döda vi honom, då blir det vi som får arvet. Och de tog fast honom och dödade honom och kastade honom utanför vingården. Vad gör nu vingårdens ägare? Han kommer dit och tar död på arrendatorerna och ger vingården åt andra. Har ni inte läst det här stället i skriften? Stenen som husbyggarna ratade har blivit en hörnsten. Herren har gjort den till detta, och underbar är den i våra ögon. De hade gärna velat gripa honom, men var rädda för folket. De förstod att hans liknelse var riktad mot dem. Därför lät de honom vara och gick sin väg. Kristus vår frälsare, vår helige Gud, Marias son, den prisar vi evigheten. Amen. Min själ Mi
sekte till sekte. Han gör mäktiga verk med sin arm. Han skingrar det som har övermodiga planer. Han störtar härskare från deras kronor och han upphöjer det. Fadern och sonen och den heliga anden
välsigna och bevara oss. Amen. Thank you.